Ja, Guds frid alla kära vänner som ser på och lyssnar till vårt program här ikväll. Det är ju som lite konstgjort kan man säga att för mig i alla fall, jag har inte så ofta varit med om något liknande när det gäller en sån här inspelning heller. Men allting är lite underligt nu för tiden, just med den här att vi lever i den här pandemitiden och hela världen är besmittad utav det här coronan. Men jag är tacksam till Gud för att jag är frälst idag. Och för att jag har fått lärt mig allt ifrån det jag var nyfrälst. Att det kommer svåra tider som alla människor kommer att bli drabbade utav. Men tack och lov att han som sa att den som tror på mig skall inte komma på fall. Och därför så tror jag att när vi håller oss nära Jesus, håller oss nära den som vi tror på, så har vi löfte om att segra, att gå igenom olika problem och motgångar och prövningar utan att vi ska bli skadade utav det för evigt. Utan tack och lov för att han lovade att vara med oss alla dagar så länge tiden varar. Och sen vet vi att håller vi ut så ska vi en dag få vara med i Guds underbara härlighet också. Och det är det vi ser fram emot. Det är det som är vårt mål. Att vi ska en gång vara där som Jesus är. Och han sa ju det också, att han skulle hämta oss dit där han bor. Så vi är så tacksamma, och jag särskilt, jag känner mig så fruktansvärt ovärdig att det är som en ynnest att kunna få bekänna att jag är en Jesu Kristi lärjunge. Jag skäms inte för det, utan det räddade mitt liv, det räddade min familjs liv, och vem som vill tro på Guds ord och vill tro på Jesus Kristus, han kan få uppleva samma sak. Det, trots att det nu är, det har gått så många långa tider sedan Jesus kom. Det är ju över 2000 år sedan. Och han gick omkring här på jorden, han gjorde under och tecken, han botade sjuka, han öppnade blindas ögon, dövas öron. Han löste människor ut ifrån besatthet och allt vad de var fångade utav. Och han är densamma idag. Han är likadan idag. Sträcker ut sin hand, säger sitt ord, och det sker mäktiga ting. Så jag är glad för att jag får vara med också idag på gamla dagar. För jag har aldrig kunnat tänkt under mitt långa liv att någonting sånt här skulle kunna inträffa. Att hela världen skulle drabbas som det har gjort nu. Men det är så bara nu. Men nu ser jag också hur sant Guds ord är, allt ifrån Moses och profeter och de som har varit före i det gamla testamentet. De vittnade om det som skulle komma, det som skulle ske. Och i det lever vi nu, i det fullbordade som Jesus kom och gjorde med våra skrifter. Så Gud ska välsigna oss. Vi ska vara tacksamma. Vi vet att det står ofta i Guds ord om att hur vi ska använda våld mot fiender. Men vi ska inte använda något våld. Utan våra fiender, det är egentligen vi själva. Det är vår egen själafiende. Och det är onda andemakter som härskar runt omkring. Det är sådana vi har att strida emot.
Människor ska vi vittna för. Människor ska vi vinna för Guds rike. Så att jag känner, jag har haft lite vånda inför det här när jag var tillfrågad att säga ett ord här ikväll. Så har jag liksom känt att jag vill få fram det här. Att vår strid är inte mot kött. Utan vår strid, den är en kamp emot fiendherrar som finns ute i rymderna. Och men Gud är med oss. Gud är på vår sida. Och Gud, han säger, håll ut. Håll ut i tro. Håll fast vid det du har. Så att ingen tager din krona. Kan vi läsa också i Uppenbarelseboken. Men jag ska ta ett litet ord också ifrån Guds ord här ikväll. Som ska ge oss lite goda tecken inför kampen. Nej, ty han förskjuter icke sitt folk och sin arvedel överger han icke. Nej, rättfärdighet skall åter gälla i rätten och alla rättsinniga skola hålla sig därtill. Vem står upp till att försvara mig mot det onda? Vem bistår mig mot ogärningsmännen? Om Herren icke vore min hjälp, så borde min själ snart i det tysta. Och när jag tänkte min fot vacklar, då stödde mig din nåd, o Herre. Och när jag hade mycket bekymmer i mitt hjärta, så gladde din tröst min själ. Jag tycker det är så gott att veta det här, att i nöd, i prövningar, i det som vi möter under vandringen, så har vi alltid, ska vi aldrig låta någon tvivel ta bort tron på att Jesus, han är med oss och han ger oss styrka, han ger oss kraft till att gå igenom utan att skadas, utan dess mer få uppleva mera utav Herrens välsignelse. Så Gud ska välsigna var och en som lyssnade det här programmet. Gud hjälpe oss, och vi tackar honom för det. Tack Jesus, tack för att du är en trofast vän. Tack Herre för att du tog dig an oss, Herre. Syndiga som vi var, Herre. Men tack Jesus för att du födde oss på nytt till ett levande hopp. Och tack Herre för att du har gett oss ditt ord, Herre. På att du ska vara med oss alla dagar in till tidens ände. Så vi är så glada här, vi är så tacksamma. I Jesu namn, amen. Så. Thank you.
mig min.